En kamera, 2,22. Hej på er allihopa! Nu håller jag på att spela in världens roligaste serie med fantastiska människor och män. Bland annat den här äventyren, Ola Skinnamo. Det kommer att Yes. bli grymt kul och ni kan inte ana vilka historier som Ola avslöjar. Missa inte det här. Det är Och spännande. väldigt god mat.